Då hälsar jag alla nya besökare välkomna till ett seminarium som ska handla om ideellt engagemang inom studieförbund och folkhögskolor. En specialstudie som vi kopplade på efter att vi kände till att en befolkningsundersökning skulle göras av Ersta Sköndals högskola. I passet innan så har vi pratat om den generella befolkningsundersökningen och nu ska vi prata om den studien som handlar om cirkeldeltagare, cirkelledare och deltagare i folkhögskolornas verksamhet. Vi kommer att ha en kort presentation av detta och därefter kommer vi ha ett panelsamtal där vi har medverkan från regeringen och vi har medverkan från företrädare för studieförbund och folkhögskolor och vi har också en professionell samtalsledare. Så vi säger välkomna och vi startar upp och det visar ju också att det är denna det handlar om nu. Så här ser den rapporten ut som vi pratar om nu. Och de som kommer att presentera detta är Lars Svedberg, professor på Ersta Sköndals högskola och Johan von Essen, docent vid samma högskola. Varsågoda. Ska du börja säga något? Börjar du? Ja. Hej igen! Jag tror att många av er träffade jag för en stund sedan. Och om till nykomna tittare ska jag säga att hej och kul att se er alla. Jag är Johan och där är Lasse. Vill du säga någonting när vi fortsätter? Nej. Jag ska faktiskt brygga över ifrån det tidigare seminariet som ju handlade om det ideella engagemanget generellt i Sverige. Och de som av er som var här då såg att det ligger högt och det ligger märkligt konstant. Det är alltså stabiliteten är konstant. Och det där, den där frågan, hur kommer det sig att det är så konstant, är en av de akademiska eller intellektuella frågor vi försöker arbeta med. Hur kan det vara så? Och då jobbar vi med en rätt vid hypotes som säger så här: det finns inslag i det svenska samhället. Tidigare så nämnde jag två saker, de ideella organisationerna och det arv som förvaltas över generationer av värderingar och vanor som håller det där vid liv. Och nu ska vi lägga till, göra det ännu bredare. Det sker också en del andra aktiviteter, för att uttrycka sig förfärligt luddigt, som också bidrar till att stabilisera. En av dessa stora aktiviteter, verksamheter, är folkbildningen. Så att när jag och Lasse började arbeta med den här studien så var en av våra frågor: är det så här att vi kan förstå stabiliteten i det svenska ideella engagemanget, ideella arbetet, genom att titta på folkbildningen, att de liksom stöttar varandra? Det var en fråga. Och då är det viktigt att säga här och nu på en gång att när vi ställer den frågan, då frågar vi om ideellt arbete generellt. Allt ifrån fågelskådarföreningar, fotbollsklubbar, fackföreningar eller whatever. Vi rör oss då inte specifikt om ideellt arbete inom folkbildningen. Det är inte vår fråga. Det är en annan intressant fråga, men det är inte vår. Utan vår fråga är det så att folkbildningen med deras verksamheter kan bidra till att förklara stabiliteten? Och vi gjorde två studier. Dels så ställde vi ett antal frågor om studiecirklar eller deltagande studiecirklar i den allmänna stora intervju om ideellt arbete som vi gör. Och den andra, som Lasse kommer att prata om, så gjorde vi en delstudie eller ett case, visst kan man säga så, där vi gjorde en specialstudie just om kopplingen mellan att delta i långa folkhögskolekurser och att jobba ideellt. Och det kan vara ideellt på själva folkhögskolan. Så kan det vara. Men det är inte det som är intressant för oss, utan ideellt arbete generellt. Så det är vad vi ska prata om nu, mycket kort. Sen ska vi ha ett gemensamt samtal. Och om vi då bara säger, nu ska jag säga någonting. Jag har arbetat med det som handlar om deltagande studiecirklar. Och när vi då ställer frågor om detta, då visar det sig att 14% av befolkningen säger att de har deltagit i en eller flera studiecirklar under de senaste 12 månaderna.
Och det är alltså ungefär dubbelt så stor andel av befolkningen som visar sig i när studieförbunden själva rapporterar in i deltagarförteckningar och sådär, alltså cirkeldeltagare. Och det där är ju intressant. Vi får alltså ett vidare och större material att arbeta med än vad vi ser i de rapporterade cirklarna. Och det där har vi kollat. Vi blir ju alldeles förskräckta förstås. Har vi fel? Har vi frågat tokigt? Ljuger folk eller sådär? Utan, men vi har kollat inte minst med hjälp av folk på Folkbildningsrådet om det där. Det stämmer väl. 15% av de som hade deltagit i en cirkel hade också varit, var också cirkelaktiva. De var cirkelledare och en del av dem är naturligtvis ideella. Så det finns ju naturligtvis ett stort ideellt engagemang i cirkeldeltagande som sådant. 57% av befolkningen har någonsin deltagit i en studiecirkel. Och det här är ju intressant då, för det visar sig då, precis som det ideella arbetet, så är det den största delen av befolkningen i Sverige har varit eller är aktiva, deltar i folkbildningen. Alltså att vara folkbildningsengagerad eller ha varit det är alltså inte en avvikelse, utan det är det allmänna. Sen då till den stora frågan. Är det så att de här verksamheten på något sätt förstärker varandra? Ja, 77% av de som hade deltagit i en cirkel de senaste 2 månaderna jobbar också ideellt. Och då är jämförelsen då 53% när vi tittar på befolkningen i stort. Det finns alltså en stark överrepresentation, det finns ett starkt samband mellan att arbeta ideellt och att delta i en cirkel. Vi vet förstås inte vilken pil, hur den här kausalitetspilen går. Det vet vi inte om man börjar arbeta ideellt för att man är med i cirkel eller tvärtom. Det vet vi inte. Och för oss spelar det ingen roll faktiskt. För nu är bara frågan om de förstärker varandra. Så det spelar ingen roll åt vilket håll det går så att säga. Summera det som vi har att säga om deltagande i studiecirklar. Det är att det finns alltså ett starkt samband mellan att delta i en studiecirkel och att arbeta ideellt. Det kan vi visa. Däremot så är det så att när vi frågar om skälet till att man deltar i en cirkel, där är kopplingen till civilsamhället svag. Alltså det finns ju idéer om att man ska delta i en cirkel för att man ska lära sig facklig kurs, eller man ska lära sig sköta en organisation, eller man ska driva en ideell organisation. Det är en svag koppling. Däremot den faktiska kopplingen mellan ideellt arbete och att delta i en cirkel, den är stark. Det är också så att man värderar såväl ideellt arbete som deltagande i studiecirklar starkare om man gör båda grejerna så att säga. Och det här, och jag skulle gärna vilja prata i 2-3 timmar om det här, för det här är så fruktansvärt intressant. Men det här sitter samman i en mycket längre studie som jag håller på med, där det visar sig att de människor som är djupt engagerade, alltså gör många typer av grejer, för att uttrycka sig slarvigt, värderar dessa handlingar högre än de som inte gör det. Och jag tror att man socialiseras in i ett sätt att vara och att se på samhället som i sin tur förstärker handlandet. Det är som man kommer in i ett civilsamhälles värld eller en folkhögskolekyrka, för att uttrycka ett populärt uttryck, där man lär sig se världen på ett visst sätt. Mm. Vi får väl återkomma till det där förhoppningsvis när det blir ett gemensamt samtal, dels med av en panel men också mer som deltagare. Alltså utgångspunkten för oss var att vi i ett medborgarperspektiv ville undersöka en grupp folkhögskoledeltagare. Och det går då, det blir ganska oseriöst om vi skulle ha slumpat ut, vilket vi nu har gjort. Det är ett systematiskt slumpmässigt urval bland de 30 000 långkursare som går på något av då, när vi gjorde den här studien, av landets då 149 folkhögskolor. Det är ett totalt slumpmässigt urval. Vi har fått väldigt mycket hjälp för att kunna få fram det. Hur som helst så var ju själva poängen, det är ointressant att mäta de som går helgkurser, kortkurser och så vidare. Därför att det är
om inte ett snitturval av befolkningen, så är det ändå otroligt många medborgare som gör det. Ni som tillhör folkhögskolevärlden vet hur många som passerar genom landets folkhögskolor under ett år. Det intressanta för oss var naturligtvis att fånga upp långkursarna. De som går där på riktigt, så att säga. De gästar inte folkhögskolan. De går där under minst en termin, ofta under 4 terminer och så vidare. Och då vet vi, utgångspunkten då är att de här folkhögskoledeltagarna, de är mycket yngre. De är naturligtvis oftare ensamstående. De har mycket oftare invandrarbakgrund. Det är en fascinerande utveckling i sig. Jag vet inte om alla är medvetna om det. Att just nu är 25% av alla långkursare är invandrare första generationen. Och det är en formidabel förändring. Den har ju slagit enormt snabbt. De har låg utbildning, och då tyckte Johan att jag inte skulle skriva naturligtvis. Men det var jag tvungen att skriva för att ha lite självironi och för att få mer lite. Därför att det är en självklarhet, det är därför de flesta av dem går på folkhögskola, naturligtvis, va? Och de har mycket oftare, som det heter i samtidsspråket, en funktionsnedsättning av något slag. Det är också en enormt stor andel som har det. Det ska vi visa. Det visar vi i den här lilla boken vi har skrivit, att det slår inte igenom, vilket är en intressant indikator på också detta enormt snabba stämplande av människor i samtiden, inte minst marginaliserade grupper. Att man både tar sig rätten, och ni vet också, för att vinna fördelar både som individer, familjer och så vidare, så är det bara dit med stämpeln, ADHD eller vad det nu är för någonting. Därför vi frågar ju dem om hur de mår och om det nedsätter deras möjligheter att engagera sig ideellt, till exempel. Det sambandet är mycket, mycket svagt. De här grundläggande fakta talar ju mot ett engagemang, naturligtvis. För talar alla av er som sitter här i salen, det talar ju naturligtvis tradition, kultur, infrastruktur och tillgång till sociala arenor. Det ger sig ju självt. Att det vet vi att det är så, och det var vår utgångspunkt. Men det intressanta är ju då väga de här två betingelser, grundläggande strukturella och individuella betingelserna mot varandra. Vad kommer då ut? Och det var faktiskt det uppdrag vi hade från Folkbildningsrådet, att titta på det. Och då är det så här. Trots dessa dåliga odds, alltså, som vi ju mäter i de stora befolkningsstudierna, det är fel på alla ledder, som vi berättade i den förra föreläsningen. Alltså det är i huvudsak högre utbildade medborgare som gör insatser och så vidare. Och det är väldigt friska medborgare. Så ser ni att den andel som har gjort ideella insatser under det föregående året, vi försöker då mäta när de är på folkhögskola förstås. Det är 58% mot 53% av befolkningen. Engagerade i totalt antal organisationer per aktiv person. Där ser ni, det ligger lite lägre, men bara lite lägre. Antal insatstimmar per månad är fullkomligt anmärkningsvärt högt. Andel som någonsin har gjort en insats är också anmärkningsvärt högt, med tanke på att åldern är så låg. För här samlar vi upp hela befolkningen under hela livsloppet från 16 till 84 år. Här har vi ju en kohort, alltså en befolkningsgrupp, som är väldigt ung. Och den har i så stor utsträckning gjort ideellt arbete. Det är häpnadsväckande siffror. Vi mäter det där sedan i en massa dimensioner. Men jag ska inte prata mer om det, tror jag, Johan, för ni är kvart över. Vi har 5 minuter kvar. Ta en bild till, precis. Vad drar vi då för slutsatser av det där? Det pratar vi om tillsammans från SN. Alltså, folkbildningen med sina aktiviteter, och det knyter an till vad Johan sa inledningsvis. Det är en viktig del i infrastrukturen. Det är ju att slå in öppna dörrar. På ett sätt är det ju en självklarhet. Men ett faktum är att vi har ju belagt det empiriskt, primärempiriskt, rätt väl i den här studien, milt sagt.
Det utgör en plantskola för annat engagemang och vice versa. Det finns alltså en kumulativitet i det här som vi pratar om i lite mer vetenskapliga sammanhang och termer. Alltså det kumulativa medborgarskapet. Deltagande i folkbildningen bidrar alltså till att förklara varför det medborgerliga engagemanget i det svenska samhället är stabilt. Det kan vi slå fast. Folkhögskolorna ger naturligtvis tillgång till de här sociala arenorna, vilket är viktigt både ur ett individ- och ett strukturperspektiv. Det betyder i sin tur att olika aktiviteter i civilsamhället leder till och fördjupar varandra, vilket ju är eftersträvansvärt om man menar att ett stabilt medborgerligt engagemang är ett uttryck för ett vitalt samhälle. Johan? Jag ska avsluta säga någonting om den sista meningen, för det finns ju en energi och en utmaning där. Alltså, man skulle kunna, särskilt om man kopplar på den förra föreläsningen, skulle man kunna teckna något väldigt slarvigt socialt landskap där en mycket stor del av den svenska befolkningen i Sverige finns med i ideellt arbete, föreningsliv, folkbildning. Men någonstans 10%. Och ta 10% som en indikator snarare än som ett exakt tal. Står utanför båda de här verksamheterna. Och i och med att vi vet att människor får det som på 90-talet började kallas för socialt kapital när man sysslar med såna här saker, eller bättre uttryckt kompisar, självförtroende, tillit, kunskap och annat, så är det ju så att de som då är med i det här, de får det lite bättre, och de som står utanför får det relativt något sämre. Och det är klart att det finns en väldig utmaning här då att öppna upp, och den är både inte legal, men den är självklar, och det är klart att det finns en utmaning kring civilsamhället att öppna upp och inkludera. Samtidigt, och nu närmar jag mig som forskare någon slags politisk gräns här, så finns det en lockelse att börja kolonisera civilsamhället igen genom att göra det till ett uttryck för politiska viljor. Det vill säga att man tycker att det ska finnas en emancipativ kraft här som i sig naturligtvis bara är bra och eftersträvansvärd. Men det här är ju ändå frågan om människors liv bortom det som måste ske. Så hur man gör det här är inte en lätt sak. Låt oss inkludera men inte kolonisera. Så skulle vi kunna sluta. Det var fint. Ja. Men vi ska inte sluta, för vi har 1,5 minuter på oss innan vi slutar. Kolla. Och vi började dessutom 2 minuter över. Och då ska jag bara säga att om ni sitter här, det sitter en hel del sakkunniga i den här salen, tror jag. Och då vet de att det är förfärligt svårt numera att få svar från folkhögskoledeltagare till exempel. Vi har inte råkat ut för det. Vi har gjort en furiös ansträngning och fått mycket fin hjälp i det. Och det betyder att vi har en väldigt hög svarsfrekvens av de här slumpvis utvalda folkhögskoledeltagarna. Därför att normalfallet ligger nu svarsfrekvensen på 40% eller mindre. Vi har över 70% i den här studien. Och det har kostat mycket pengar och enormt mycket jobb, men det har gått. Och det är viktigt, för det förstärker våra data och våra utsagor definitivt. För när man kommer på så låga tal så är det svårt att längre dra särskilt bestämda slutsatser. Det är viktigt att säga, och det är viktigt att säga där att jag nämnde ju i förbigående att invandrargruppen är så stor. Bortfallet är lite större i invandrargruppen, men inte särskilt mycket större. Och det var ju också väldigt viktigt för oss. I de stora befolkningsstudierna så har vi ett större bortfall i invandrargruppen. Och här är det lite större, men inte särskilt mycket större. Ja, så var det med det. Så var det med det. Och klockan är 20 över. Då tackar vi för det, och så hälsar vi Jenny Aschenbrenner välkommen upp, och så panelen. Nu har vi panelen på plats, och då är det från den sidan Sverker Selin, idéhistoriker och professor på KTH, och dessutom ordförande för Folkuniversitetet.
styrelse. Och då Roger Mörtvik som korrekt ska vara statssekreterare på Utbildningsdepartementet. Och Kristin Birbrajer som är nybliven rektor för Röda Korsets folkhögskola men tidigare rektor för Nyköpings folkhögskola. Så lång erfarenhet från folkhögskolevärlden. En formulering som återkommit den här eftermiddagen både i förra rapporten men även när man läser den här rapporten är att det svenska folkets ideella engagemang är förbluffande stabilt. Vad säger ni om det, Sverker Selin? Ja, jag hade väl också kanske väntat mig att det skulle vara ganska högt och sådär. Så därför är jag förbluffad över ordet förbluffande på ett sätt. Jag skulle kanske inte finna det så förbluffande. Men jag skulle nog ha räknat med en viss nedgång. Så att det är ju glädjande att det kanske inte är en så stor nedgång då. Mm. Det är väl min spontana reaktion. Ja, Roger Mörtvik. Nej, jag är inte alls särskilt förbluffad. Det har vi sett i massor av olika studier. Och det har naturligtvis med betydligt fler saker att göra än folkbildningen. Så. Mm. Vad säger du, Kristin Birbar, från din perspektiv, från folkhögskoleperspektivet? Känner du att det här engagemanget märks bland eleverna, det som den här rapporten visar finns? Ja, alltså jag tycker det är fantastiskt att höra och se den här rapporten. För det visar ju på att vi gör ett jättebra jobb inom folkbildningen. Men jag blir förvånad, det tror jag inte blir, för det finns, jag ser ju dagligen att det finns ett jättestort engagemang. Och det är ju faktiskt också folkbildningens uppgift. Det är därför staten ger pengar till folkbildningen. Det är ju för att stärka och utveckla demokratin. Och det är ju också då för att, som det står i skrivningarna, ge en ökad mångfald människor möjlighet att påverka sitt eget liv och ta del i samhället. Vad säger då du då, Roger Mörtvik? Är det folkbildningens primära ansvar det här att öka engagemanget i civilsamhället, skulle du säga? Nej, jag skulle inte säga det. Att resultaten ser ut som de gör är inte särskilt förvånande, för det är ju precis det som vi hörde i målen med folkbildningen. Två av de viktiga målen handlar om demokrati och inkluderande engagemang. Man ska nå också en ökad mångfald av människor. Så det är inte förvånande. Skulle resultatet varit annorlunda hade jag blivit bekymrad över folkbildningens effektivitet. Samtidigt tycker jag det hade varit väldigt intressant att veta, det kanske jag inte läser rapporten, men att veta om det är någon skillnad jämfört med man började, innan man började och efter man började. Det är kanske på sätt och vis en mer intressant jämförelse än jämföra de som läser den jämfört med befolkningen. Men vi vet ju också att människors ideella engagemang påverkas till exempel av hur välfärdssystemen ser ut. Universella välfärdssystem leder till högre social tillit och engagemang. Vi vet att ett inkluderande arbetsliv leder till samma saker. Så det finns massor av olika delar som bidrar till att vi skapar ideellt engagemang. Men det är klart att folkbildningens själva metodik och pedagogik och form bidrar ju i sin tur till att uppenbarligen hjälpa grupper som annars inte är så engagerade i civilsamhället. Och det är ju den stora styrkan, tycker jag, i den här rapporten, och det är det vi ser. Sverker Selin, vad säger du utifrån studiecirkelperspektivet? Är det en viktig uppgift för din studiecirkelvärlden, så att säga? Det är ju helt klart att den är väldigt viktig och att den är grundläggande, även om den inte är den enda. Och den har egenskaper som jag tror att alla i detta rum hyllar och gillar och sådär. Men vad jag också funderar på, det är väl kanske, ändå man skulle sätta en par frågetecken för diskussionens skull. Det ena är vad som ligger i det här engagemanget egentligen. Det är samtidigt så att det här är en form som utnyttjas framgångsrikt och väsentligt på olika sätt av föreningar och klubbar och sådär. Det finns ett visst drag av rutin också över det. Så då kan man säga att ordet engagemang, hur ska man sätta det i relation till vad man gör när man gör det man kanske annars ändå skulle ha gjort fast med en annan finansiering, en annan modell. Så att det är någonting här, det är väl forskarsjälen i mig som vaknar och vill ifrågasätta saker och sådär. En annan sak jag funderar över, och där känner jag nog att jag har en viss empiri bakom mig också, det har att göra med den regionala fördelningen och den sociala fördelningen. Det antyddes lite grann på slutet att den sociala fördelningen är en faktor, men jag råkar komma från en kommun, inte helt okänd tror jag för oss, nämligen Åsele kommun, som alltid har varit en folk
folkrörelsekommun och en, framförallt en studiecirkelkommun. I likhet med en del norrländska avfolkningsbygder så är, verkar engagemanget där bestå i att man går på studiecirklar. Man kan säga att det hjälper inte mot allting i Åsele. Det är jätteviktigt för människorna där, men engagemanget förmår inte bryta vissa sociala liksom, tillbakagångstendenser. Och inte för att man kanske skulle ha förväntat sig det heller. Medan det finns andra kommuner, jag ska inte nämna några namn just nu, som präglas av motsatsen. Det är en väldigt lågt engagemang. Medan däremot engagemanget, nu råkar jag tänka på vissa kommuner speciellt, har en befolkning som är ytterligt mobiliserad när det gäller vissa typer av frågor. Kring värderingar som kanske inte jag delar, men som finns också i vårt samhälle. Så att ordet engagemang här liksom börjar åka kana lite grann beroende på vad man talar om och så. Och det tycker jag också är intressant att notera. Och apropå demokrati, hur mycket demokratifostran behövs för att vissa typer av mobiliseringar i vårt samtida svenska samhälle helst inte ska äga rum, så att säga. Ja, men det är ju en aspekt av ideellt arbete som också är en stor befolkningsstudie, så innebär det är väldigt många olika kategorier. Det är ju verkligen inte allt ideellt arbete som kanske omedelbart syftar till att göra världen bättre för andra människor. Hur ser du det på det här med när man talar om ideellt arbete så lyfts det ofta det fram som en otroligt positiv sak. Ska man nödvändigtvis stötta allt ideellt arbete? Nej, allt ideellt arbete är ju inte positivt. Det finns ju en baksida där ideellt arbete sker, där välfärdssamhället har trätt tillbaka och inte längre uppfyller det som vi behöver av ett välfärdssamhälle, och det man måste ta ett ideellt ansvar för att backa upp det, då är det inte alls särskilt självklart att det är positivt. Men jag vill backa tillbaka till det här med den demokratifrågan, för att det vi ser nu ute i världen utanför Almedalen en ganska intressant utveckling, och det egentligen började efter terrorattacken mot Charlie Hebdo och fortsatt nu under våren, där man allt högre grad på inom UNESCO, inom OECD, inom EU-kommissionen börjat säga så här, att vi kanske har för mycket fokus på att bara all utbildning ska leda till att bara vi ska försörja arbetslivet med kompetens och arbetskraft. Man har gått från att prata så här education for all till education for citizenship. Alltså hur ska skolan ta ett större ansvar för att fostra aktiva samhällsmedborgare som på något sätt bär upp demokratiska värderingar. Och det är lite spännande, för det är ju väldigt mycket det som folkbildningen gör i Sverige. Precis. Som vi nu börjar i andra länder säga, gud, här har vi tappat bort. Kristin Birbraev, som är representant för folkhögskolorna, så är det en grupp i samhället som är ideellt engagerade trots att de enligt olika parametrar inte borde vara det. Ser du det som ert ansvar att liksom på något sätt skola in de grupper som inte normalt sett engagerar sig i civilsamhället i det demokratiska samtalet och processen? Ja, det tycker jag absolut att det är. Och jag menar, jag tänker också mycket på det här som de sista åren, eller ganska lång tid, så har man alltid pratat om individen i centrum. Man pratar om eleven i centrum, man pratar om deltagaren i centrum och så vidare. Och det har ju varit genomgående de sista åren. Och det gör vi ju på folkhögskolan också. Men vi sätter ju också den här individen i ett socialt sammanhang. Och där tror jag är en av de stora krafterna och en av de sakerna som också gör att den här studien är så positiv för folkbildningen. För vi sätter inte någon enskild individ. Det gör vi. De är enskilda, men de ingår i en social gemenskap. Vi är alltså delar av ett samhälle tillsammans. Och jag har ansvar för dig och du har ansvar för mig. Och hur vi liksom ska föra samhället framåt. Och det tror jag är en jätteviktig del av folkbildningen. Och det tror jag också har en stor påverkan. Men du som möter de många unga människor, har du sett någon förändring i vilken sorts engagemang som människor på folkhögskolor har, eller unga människor? Eller hur engagemanget tar sig uttryck? Någon förändring? Nej, inte över tid. Alltså jag har jobbat sedan 97. Jag kan inte säga att jag ser någon större förändring, att det har blivit liksom från det ena till det andra. Kanske är det så mer. Kanske är det ett lite större fokus på miljöfrågor idag än vad det var 97 när jag började inom folkbildningen, det tror jag. Sverker Selin, har du sett några förändringar i engagemangets riktning? Kanske egentligen inte. Som ordförande i en organisation, även om den är ganska stor, så har man inte den direktkontakten så att jag kan säga någonting om det. Men det jag hör från de som jobbar i min organisation är väl ändå mest positiva tongångar.
Så jag skulle bara svara ett rungande ja, visst. Mm. Får jag bara fråga er här då, som ändå har ett engagemang allihopa i samhällsfrågor. Hur viktig har folkbildning varit för er i den processen? Vad säger du, Roger Mörtvik? Alltså i min egen process så, alltså jag har aldrig gått på någon folkhögskola, men jag har alltid varit aktiv studiecirkelmänniska och studiecirkelledare. Och jag är ju född också i en liten ort, Kiruna, i världens största stad i och för sig, men befolkningsmässigt inte så stor, särskilt inte central i Kiruna. Alltså det var det lite grann som Sverker beskriver det, alltså studiecirklarna var ett sätt att på något sätt bredda sitt politiska engagemang och delta i ett demokratiskt samtal. Men också kopplat, det var inte bara det, utan också kopplat till idrottsvärlden. Alltså väldigt många cirklar och folkbildningsverksamhet var ju idrottsrelaterade jag växte upp. Men gav ju också en demokratisk skolning som, alltså, och man mötte människor som ville något liknande. Så att det är, jag tycker det är oerhört centralt. Och för mig är det egentligen inte bara det här med att det skapar ett ideellt engagemang. Det är väldigt viktigt, men för mig är det sekundärt i relation till att skapa social tillit. Där vi möter människor och börjar lita på varandra. Det är det grundläggande i att bygga ett samhälle. När vi inte litar på våra medmänniskor och varandra, då krackelerar systemen. Alltså det ser vi ju i många länder i världen idag. När man inte längre litar på myndigheter, man litar inte på sin granne ens. Då har vi tappat det som bygger en civilisation. Och det som är viktigast med, tycker jag, med folkbildning, det är egentligen att det skapar tillit mellan människor. Sverker Selin, kan folkbildningen uppnå de här höga idealen? Ja, får jag gärna säga det, att jag har faktiskt gått på en folkhögskola i Tomelilla, som är långt från Åsele. Det var en nyttig erfarenhet, inte bara för det som hände på skolan, utan också för att Sverige är ett stort land på sätt och vis rent geografiskt. Det är väldigt olika stil och mentaliteter och så där, och traditioner på olika ställen. Det fäste jag mig vid. Och jag har också varit mycket engagerad i studiecirkelsammanhang liksom som enskild person och sådär. Och jag tror, precis som Roger är inne på, att det är väldigt viktigt för att forma och skapa ett samhälle. Vi har haft glädjen i Sverige att ha ett samhälle som har varit väldigt präglat av tillit. Där, apropå förändring som du pratade om tidigare, där är jag rätt övertygad om att det inte är så längre på samma sätt. Det är någonting som håller på att hända och har pågått en ganska lång tid. Och det är hårdare motsättningar och spänningar och misstro. Och den riktar sig åt alla håll. Det är inget alldeles enkelt mönster. En misstro mot överhet och medier och sånt där har alltid funnits, som har lågt förtroende. Men nu är det också mera horisontellt i samhället som det här förekommer. Och där tror jag, precis som också Roger var inne på, att det är väldigt bra om vi börjar fundera över utbildningspolitiken i vid mening utifrån sådana perspektiv. Inte för att man bara ska kunna hälla in kunskap och tro att det kommer ut något på andra änden som är fulländade medborgare. Det är lite mer komplicerat än så. Men det är någonting med att bygga gemenskaper och sammanhang som är ett åtagande, en form av arbete som inte kommer av sig självt. Man kan säga att några av dem som säkerligen bygger upp statistiken i den studier som vi har fått här är ju en sorts fullblodsidealister, kan man säga. Och väldigt många, jag räknar mig själv till dem, alltså jag kan väckas mitt i natten och engageras för nästan vad som helst. Några gör det också faktiskt. De väcker mig mitt i natten. Men vi ska inte räkna med det från alltså, där är människor inte alltid lika. Och där har vi ett, som samhälle, ett engagemang att ta tag i. Och det är ju nu en europeisk fråga också, så att här är vi inte unika. Vi har klarat oss ovanligt bra, haft ett resilient samhälle skulle man kunna säga. Men nu skakar det verkligen. Mm. Man talar ju också om att man socialiseras in i ett sorts engagemang. Inte minst via då folkbildning, men också via föräldrar och de nätverk man tillhör. Det är som att man så här passar in i en struktur som man förstår. Ja. Finns det något problem i att den strukturen kanske kan uppfattas som stängd eller svåråtkomlig om man inte har de där tillgång till de där, den bakgrunden eller de vännerna? Vad säger du? Ja, alltså jag menar, alla strukturer som är över tid innebär ju liksom att det finns någonting som är rätt, någonting som är normalt och någonting som är bra. Och de är ju i sig utestängande. Sen handlar det ju om då att man har någon form av, ja, som jag återknyter då till folkhögskolan. Det finns alltså 151 olika folkhögskolor just nu. Mm. Och förhoppningsvis så är de 151
helt olika. Det är de kanske inte, men de är väldigt olika. Och där finns ju också möjlighet då att stödja lite olika grupper eller att hitta olika vägar. Och tittar man över tid så har ju också folkbildningen och det som har varit och är normalt och vanligt förändrats. Om man ser på vilka grupper som har funnits och hur folkbildningen startade och folkhögskolan startade, så är det ju också någonting som har förändrats över tid. Och det är ju det som vi är väldigt tacksamma för, att vi lever i ett samhälle som är förändligt. Men såklart, strukturer är alltid utestängande på något sätt. Vad säger du, Roger Martin? Alltså, det är ett annat perspektiv som jag tycker är viktigt, som jag inte har någon vetenskaplig grund för att påstå, men som jag tror är värt att titta vidare på. Det är egentligen vilken betydelse det har för folkbildningens resultat, vilka grupper man samlar i olika aktiviteter. Och då tänker jag på jämförelse med skolan. När jag växte upp så var det ett klassrum som var socialt sammansatt, mixat. Ja, men det var Kiruna fast ingen överklass, men den övre medelklassens barn gick i samma klass som gruvisarnas ungar, och vi hade funktionshindrade i klassen. Idag ser det inte ut så. Alltså till mina barns skola, det är så att funktionshindrade kan knappt gå där, det är knappt anpassa för det. De som är svårast funktionshindrade, de bussar man ut någon annanstans eller i taxi. Klassrummen håller på att bli allt mindre socialt sammansatta, och det leder också till en minskad förståelse för andra grupper i samhället. Och där tror jag folkbildningen bidrar till att se att det finns människor av olika sorter som man umgås med och läser med tillsammans. Och det är ett väldigt stort problem i skolan idag. Samtidigt så finns det ju också socioekonomiska faktorer som bidrar till att man deltar i folkbildning. Och inte minst det här med det sociala arvet, så finns det en risk att även de här delarna blir en sorts liten elit, eller att man skolas in i att tro att man kan påverka samhället via de här vägarna för att de känns tillgängliga för en från början. Kan även den här delen av samhället vara uteslutande? Men där tycker jag väl ändå att det vi fick höra om här. Jag har tyvärr inte läst de här rapporterna ännu, ska jag säga. Men det jag precis hörde, det är väl ändå att det här tycks fånga ganska brett. Alltså, det är inte frågan om uteslutande några sociala eliter som kommer till folkhögskolorna, utan det tycks vara bredare. Men alltså den fråga som inställer sig, tycker jag, när man för resonemang i de här banorna, det är ju om utbildningspolitiken som helhet är rätt proportionerad, helt enkelt. Här är det en väldigt, väldigt, vi pratar om ett par procent av utbildningspolitikens samlade kostnader som går till den här sektorn. Det är här demokratifostran ska ske med ganska, ja, liksom inte allt för kraftfulla metoder. Och så visst ska det ske i skolan också, men att det är någonting här med fångstnätens vidd och bredd. Alltså det är någonting, ett jobb som görs i den här sektorn som jag skulle säga man kanske borde ompröva helt och hållet när det gäller hur vi prioriterar. Roger Martvik, kan du svara på varför det är en så liten del av sektorn? Ja, liten och liten. Det är 3,5 miljarder årligen. Det är ganska mycket pengar som går till folkbildningen från staten. Det som har hänt är att den kommunala sektorns bidrag till folkbildningen har minskat kraftigt. Och det är klart att totalt sett så har ju folkbildningen fått mindre pengar relativt andra sektorer. Om jag förfogade över hela pengarinpåsen, så skulle jag tycka att det var värt att investera oerhört mycket mer i folkbildning. Inte minst därför att det har så positiva effekter på engagemang, demokratisk fostran. Men också därför att det är så effektivt för grupper som andra skol- och studiesystem har väldigt svårt för. Och det tycker jag vi glömmer bort. Det är ett väldigt, bortsett från den här positiva effekten när det gäller ideellt engagemang, så är det väldigt effektivt för grupper som är studieovana och kommer från studieovana hem. Mm. Men vi har ambitionen i alla fall att öka insatserna för folkbildning. I alla fall när det kommer till platser så har vi skjutit till, och ambitionen att fortsätta på den vägen. Mm, hur menar du när det gäller till platser? På allmän kurs till exempel. Okay. Och vi sätter ju nu till exempel igång ett arbete som handlar om att studieförbunden ska kunna bedriva insatser för nyanlända för att ge dem meningsfull verksamhet och språkträning. Och på sikt så tror jag vi till och med kan landa i ett läge där studieförbunden kan få bedriva SFI-utbildning för nyanlända redan från dag ett. Alltså
Det är grupper som vi inte kommer åt riktigt i skolsystemet eller med andra verktyg där folkbildningen är oerhört effektiv. Mm. Sverker Selin, vad säger du om det studieförbunden som en större ansvar för nyanländas? Ja, vad tror du? Nej, men alltså det är ju någonting som vi har hävdat länge från den här sektorn, att det har att göra också med pedagogiken och sättet att jobba och inte bara jagad av samma typer av prestationskriterier kan man säga som traditionell skola eller gymnasieskola eller högre utbildning. Och jag tycker att det är bra att man gör nu förändringar och går i den här riktningen. Men jag gör inte inlägg på den här scenen för att vi ska diskutera liksom siffror, utan mera för att fundera över vart vi är på väg i det stora hela. En samhällsutveckling som inger en del bekymmer. Och då borde man också fundera över hur vi använder våra samlade resurser. Vi har haft en hög prioritering av forskning och högre utbildning. Sådana som jag diskuterade också. Det tycker vi om naturligtvis. Men när man motiverar utbildningsinsatsen i samhället primärt med att vi ska vässa den absolut översta eliten av samhället och prioriterar väldigt högt detta med dramatiskt stegrade resurser på senare tid, särskilt för forskningen, så kan det vara så att om man tittar i ett lite större, bredare perspektiv på vad som händer i det tidiga 2000-talet och som är på väg att snart gå in i en fjärdedel av det seklet, så kan det vara så att är vi på rätt väg. Jag är inte säker på det, och att det kan behövas en del större tankegångar kring det här också vid sidan av de välkomna insatser som görs nu. Vad säger du då, Kristin Weber? Vad skulle folkhögskolevärlden kunna göra för att kanske minska klyftorna, att inkludera fler med större resurser? Ja, med större resurser så skulle de givetvis kunna göra mer utav det de redan gör. Alltså folkhögskolan är ju en plats där människor av olika bakgrunder, olika idéer och olika tankar möts. Och det är någonting som man hör väldigt ofta från deltagarna, att wow, här har jag träffat folk som jag aldrig har träffat tidigare. Och det handlar ju inte bara om olika etniska bakgrunder, men det handlar också om olika socialklasser. Och på olika sätt alltså. Sen är det ju så då att vi har ju en skola som kanske inte är så där väl fungerande när det är mellan 20-30% beroende på hur man räknar som inte fullföljer sina studier på gymnasienivå. Och det är väldigt tråkigt. Alltså det är ju ett enormt problem. Sen är det väldigt trevligt att folkhögskolan i sig då har en god förmåga att ta hand om dem. Men jag tänker liksom sådär, att men varför ska det vara så då? Att man redan, som i många fall, så ska man då misslyckas inom det som är det vanliga då. Och sen så ska man då gå till folkhögskolan. Och där ska man först bli någon slags avprogrammerad utifrån de taskiga erfarenheter man har haft. Kanske 8-10 år i skolan. Men låt dem komma till oss på en gång. Vidga liksom folkhögskolan. Gör det möjligt för fler personer att gå på folkhögskolan. Och med det inbegriper inte kanske att man ska sänka åldersgränsen. Det kanske inte det som jag sitter och tänker på. Utan snarare att man bara ger folkhögskolan, från att ha varit 151, kanske kan vara 251. För det finns en stor kunskap och det finns en kraft att skapa aktiva medborgare. Och det är precis det vi behöver. Vi behöver den här tilliten mellan andra. Utan det så vet vi hur det ser ut på många andra ställen. Roger Mörtvik, du pratade tidigare här om att vikten just av att skapa demokratiska medborgare. Hur man pratar om det mer och mer också i många olika länder. Men vilken väg vill du gå då? Skulle man göra det genom det traditionella skolväsendet? Eller skulle en stor ökning folk i skolor kunna göra en sån förändring? Ja, jag tror inte vi ser någon jättestor revolutionerande förändring. Jag tror inte heller bara i folkhögskolorna som är isolerat till det. Alltså, när vi har ett utbildningssystem som fungerar bra, när människor får jobb, när de sociala klyftorna minskar, så är det klart att det har betydelse i samhället som är mycket större än vad folkbildningen kan göra. Men folkbildningen är oerhört central och jag tror att man måste öka resurserna. Men då hamnar vi lite i ett dilemma eller ett vägval som vi hela tiden måste göra. Det har att göra med att ta den här frågan till exempel om ska man kunna läsa in en gymnasieexamen på folkhögskolan? Nu har ju gymnasieutredningen i uppdrag att titta på det här. Men det är klart, ska åldersgränsen vara 18 år
Ja, då går ju inte det. Det finns ju då folkhögskolor som töjer lite på den gränsen. Men man kan också tänka sig att staten och regeringen kommer fram till att folkhögskolan ska leverera resultat inom angelägna områden. Ta till exempel det här med att lära nyanlända svenska snabbare. Ja, då klart att då skjuter ju regeringen och riksdagen till pengar till det. Och då hamnar vi i den här balansen mellan en självstyrande, självständig verksamhet å ena sidan med sin särart som måste bevaras. Och andra sidan en stat som vill styra mer och mer av resurserna till det där man tycker här gör det störst nytta för pengarna. Mest bang for the bucks. Och det är klart, den diskussionen kommer vi ha och den kommer vi fortsätta i takt med att regeringen tycker att folkhögskolor och folkbildningen är så himla bra på vissa saker och just där ska vi skjuta till pengarna. Sverker Selin, tror du att folkbildningen kan bli koloniserad eller kidnappad av politiska ambitioner och förlora sin särart? Ja, det tror jag i och för sig att den kan göra. Men jag tycker inte faran är direkt överhängande faktiskt. Jag tycker snarare det finns en bredvillighet till dialog om såna här uppdrag och en viss önskan att ta på sig dem och sådär. Så länge det inte underminerar den mer grundläggande samhällsroll som man har. Jag kom direkt hit från ett seminarium tidigare eftermiddag som handlade om idéburen välfärd var det där. Man diskuterade inte utbildning, men det är ju väldigt parallellitet där. Och där kan man säga huvudiakttagelsen som man kan göra från de senaste 15-20 årens marknadisering och avregleringar är ju att medan den offentliga sektorn har krympt så har aktiebolagen vuxit och den idéburna sektorn ligger kvar på 2% av organiseringen av välfärden. Och det är klart att det var ett visst urval av människor som var där, men jag tyckte nog ändå man gjorde den reflektionen att det var lite synd att det var så, att inte den sektorn hade vuxit. Det är väldigt mycket idéburen verksamhet också inom folkbildningen på utbildningssidan. Och det drivs en del friskolor utan vinstkrav med utomordentliga resultat som tycker jag borde vara intressanta som föredömen när man nu behöver göra någonting åt skolan. Alltså det ligger ett antal uppgifter här och väntar på att på något sätt tas tag i när man kanske är lite mindre ideologiskt styrt än under en tidigare period kan närma sig de här frågorna lite fördomsfriare. Jag tror det är oerhört intressant att göra det. Men det här, du nämndes också i den här rapporten att det finns ju trots allt, då, även om svenskarna är väldigt ideellt engagerade och också väldigt många någon gång har deltagit i den folkbildningsverksamhet, så finns det också en del av befolkningen som aldrig någonsin gör något dera och därmed lite grann hamnar utanför civilsamhället. Hur stort problem är det här? Vad säger ni? Ja, det är absolut ett problem. Alltså det är klart att det är, eftersom vi hela tiden pratar om hur viktigt det här är att vi har ett pågående samtal i samhället. Så det är självklart att det är ett problem om det finns människor som kanske driver sina egna samtal eller står utanför samtalet i stort. Så det är ett jätteproblem och där måste ju folkbildningen finnas. Roger Mörtvik, är det ett mål att så många som möjligt i ett samhälle ska vara delaktiga i det här? Jag tycker att målet ska vara att vi ska ha ett inkluderande samhälle som möjligt. Och jag tror att de här grupperna som aldrig är med i någon ideell verksamhet är i hög grad samma grupper som saknar framtidstro, kanske står utanför arbetsmarknaden, är marginaliserade och känner sig inte delaktiga i samhällsbygget. Och det är klart, om ett ideellt engagemang bidrar till att människor kommer känna sig behövda, nyttiga, och det stärker deras självbild och därmed deras också hälsa, så är det klart att det är oerhört positivt. Mm. Men hur viktigt är det för samhället i stort att så många som möjligt är engagerade? Alltså, det är klart att skulle man räkna om det ideella arbetets värde i BNP-termer så skulle vi få ganska chockartade höjningar av vår ekonomiska utveckling. Det är klart att det har ett väldigt stort värde. Det är svårt att beräkna hur stort det är, men samtidigt all ideell verksamhet är inte likvärdig, tycker jag. Det finns ideell verksamhet som är väldigt bra och ideell verksamhet som är inne på som är ett resultat av att andra välfärdsåtaganden har trätt tillbaka. Sverker Selin, ser du att studieförbunden har ett ansvar att försöka inkludera alla i sitt folkbildningsarbete? Man kunde ju fråga så här också, vad är ensamhetens kostnader till exempel?
vi blir ju alla äldre, och även jag kanske jag ska tillägga. Och jag måste säga att förut, vissa saker man får i reklam och sådär som jag förut bara kastade utan att titta på. Nu börjar jag titta på församlingsbladen, de där som jag kan komma. Och liksom inser att jag kanske bläddrar lite med extra nyfikenhet på vad de kan erbjuda. Just den här vintern har jag också varit ute med min senaste bok, och efterfrågan har varit påtaglig just från kyrkan. Det är sådär när man har det svårt någon gång. Men alltså, och det är lite ovant, men också mycket tänkvärt. Alltså det görs ett arbete här som, precis som du är inne på, det går inte att räkna hem så att säga. Det finns ingen, men det går heller inte riktigt att betala. Det var som när man skulle renovera Sydneyoperan. Det som är det absolut mest värdefulla för hela Australien, som man byggde och var så stolt över och sådär. När man sen ska renovera stället finns det ingen som vill betala. Förstår ni? Och det är någonting av det här kruxet som vi har nu, tror jag, i våra samhällen. Det är liksom vi har, de sönderfaller så att säga inför våra ögon, och vi står där och beskärmar oss och säger ju till varandra, ja, ingen kan ju betala. Mm. Och här är det ganska billigt att göra bättre folkbildning och utveckla den här sektorn och skapa fångstnät och lite fler församlingsblad som man kan. För de här människorna i Åsele som de, om de inte hade studiecirklarna, då skulle man, och jag tror att jag tar bokstavligen sanning nu, de skulle inte ha någonting. Ingenting. Och ett samhälle, det är en väldig skillnad mellan ett samhälle som, jag tillbringade en påsk en gång i Madrid för länge, länge, länge sedan. De stänger på påsken i katolska länder, kan jag säga. Då var jag verkligen ensam. Jag hade ingenting att äta, ingenting att dricka. Det räcker med en halv vecka av en sån erfarenhet för att förstå vad det betyder att kunna gå och ta någon annan människa i handen, liksom. Bara lite grann. Och det är någonting med det där som finns i den här delen av samhället. Det kommer inte högskolorna att göra. Precis. Nej, alltså jag bara knyter tillbaka, jag tyckte det bra det du sa, ensamhetens kostnader. Jag har tänkt mycket på att det finns många människor som känner sig onödiga. Och det är helt olika grupper i samhället som känner sig onödiga, alltså inte använda, inte brukade till någonting. Och då tänker jag bland annat på en hel del av våra folkhögskoledeltagare som kommer till skolan och är väldigt, väldigt tilltufsade. Och känner sig väldigt icke-behövda. Alltså det är en väldigt, eller jag kan inte säga att det är en väldigt stor grupp. Men det finns en sådan grupp. Och då är man alltså ung också ovanpå alltihopan. Och känner sig helt liksom ingen... Ja, man har inte större funktion. Man har ingen egentlig funktion. Mm. Men sen finns det ju också andra grupper som jag också har stött på inom folkbildningen. Och det är ju långtidsarbetslösa. De känner sig också fullständigt onödiga. Alltså, och likaså om vi bara drar det vidare, för det, så har vi jobbat lite grann då i Nyköping också, att vi har i sammanhang jobbat med äldreboende och långtidsarbetslösa och musik, och helt plötsligt så är folk då behövda och man känner sig värdefull, och man kan alltså helt plötsligt bidra till att andra människor mår bättre, och då mår man ju själv också mycket bättre. Är det inflika någonting? Nej, alltså, det är klart att man till någon beräkning av ensamhetens kostnad lägger till sysslolöshetens pris, så har vi någon grupp i samhället där alla insatser som kan få de här människorna att känna framtidstro, engagemang och delaktighet är sannolikt värda sin kostnad. Skulle man göra en sån här ekonomisk cost-benefit-analys för att få tillbaka människor till att tycka att man är en del av samhället och att man bidrar, så är det värt pengarna, nästan vad det än kostar. Alltså det finns så otroliga vinster. Mm. Och det är, vi har en grupp idag som är i den ekonomiska internationella litteraturen så kallar man för NEETs. Alltså unga not in education, education or training. Alltså de här som har lämnat skolan utan godkända betyg, ingen examen. De gör nästan ingenting, vi vet knappt vad de håller på med. De arbetar inte, de studerar inte. Och i lite olika siffror, men säg att de är mellan 80 och 120 000 i åldern 16-24 år. Mm. Få tillbaka de här i samhället genom studier som måste vara nyckeln till att få ge dem en plattform. Måste ju bara prioriteras. Men jag skulle då ändå vilja knyta an till vad Johan von Essen sa här i sin presentation. Att kan man inkludera så att säga, alla människor utan att också lite grann kolonisera deras fria tid och fria val? Det är en så här utopisk idé av att vi ska kunna inkludera alla också någonstans av ett förtryck.
Sverker Selin. Ja, jag tycker det var intressant att höra det, för jag förstod inte riktigt vad det gick ut på, måste jag säga. Alltså, vi är ju alla, åtminstone ja, missionärer för någonting och sådär. Ja, klart, om jag kanske koloniserar folk, man tränger in bakom deras pannben med någon farlig tanke. Men det måste väl kanske ändå att göra med valfrihet och sådär, att det ska värderas, och det ska det ju förstås göra. Det finns former naturligtvis för att trycka på. Det har funnits kanske drag av det också i Sverige, ska vi väl erkänna. Paternalism och liksom någon form av lite paradoxal överhet, fast den inte har varit en traditionell överhet. Men jag har inte upplevt det som ett brännande problem, kan man säga. Det vill också att ta ensamhet och utanförskap. Många människor som befinner sig där har inte motivationen att ta sig därifrån. Och att ge dem den, tycker jag verkligen inte, att det handlar ibland om någon typ av tvång också. Att faktiskt knacka på dörren och se till att de klär på sig och följer med. Det är klart att det finns någon typ av kolonisering av deras fria tid och någon typ av maktmedel där. Men det är oerhört nödvändigt för många människor för att bryta mönster. Ett sista svar då? Ja, om jag återknyter till folkbildningen så är det ju faktiskt fri och frivillig. Och jag menar som lärare eller rektor på folkhögskolan så är det ju faktiskt individens eget intresse som man hela tiden söker. Visst, man knackar på dörren. Och sen går man in och försöker titta, men vad var du intresserad av? Ja, men någonting. Alltså det tar ju ett tag innan det kanske kommer någonting. Men man söker ju alltid i deltagarnas egna intressen och egna kompetenser. Och jag säger inte att det är någon slags någon vaccin mot att man koloniserar. Men någonstans så tyckte jag hela frågan är felställd. Alltså, om man utgår från vad den egna individen faktiskt vill göra. Förutom att man kanske måste knacka ett antal gånger på dörren. Åtminstone får vi behålla församlingsbladen. Ja. Fast en del vi skickade dit också. Nu har vi Men jag behöver ställa en sista fråga. För nu har ni tagit upp en hel del av de problem och farhågor som ni ändå ser. Trots allt var de här båda rapporterna då oerhört positiva inför både ideellt arbete och folkbildningens betydelse för detta. Och det är då väldigt, väldigt stadigt det här ideella engagemanget i Sverige. Men hur ska man bära det här stadiga engagemanget in i framtiden? Vad är era hetaste tips? Roger Mörk. Vilken svår fråga. Nej, alltså jag tror att mötesplatser är centrala. Att utbildning är central. Att bildning är oerhört viktigt. Alltså att bygga på det vi har. Jag tror inte man behöver uppfinna särskilt många nya hjul för att skapa ideellt engagemang. Människor vill väl. Människor är väldigt måna om att engagera sig för någonting som är större eller intressantare eller viktigare än det som är en själv. Så det tror inte jag är så svårt. Det gäller bara att skapa förutsättningar för att väcka det här engagemanget. Och där tror jag folkbildningen är väldigt central. Sverker Selin. Igår var det väl söndag, va? Man blir ju dagavill här i Almedalen. Men då var det så att förmiddagen blev jag kontaktad av en person som sa att jag tror jag ska starta en bokhandel. Och jag behöver väl inte säga mer för att ni ska förstå vad det handlar om. Alltså den sista bokhandeln vid Stureplan heter Hedengren, så det kanske håller på att bli den sista också. För snart kanske den är borta. Alltså det är någonting här med sönder. Det är också andra strukturer som faller sönder. Vissa delar av offentligheten och sådär. Och jag tror att vi som inte bara behöver, utan vi kanske har nog redan. Vi borde också engagera oss ännu mer faktiskt för att, och det kanske folkbildningen kan göra. I allianser med olika offentliga och andra intressenter, att faktiskt hjälpa till och rädda vissa saker. Det är ett stort samhällsarbete som förestår, därför att en del saker har gått sönder, kort och gott. Du menar att det ideella engagemanget borde sprida sig till flera sektorer? Ja, till exempel att driva bokhandlar eller vad det nu är för någonting. Komplettera det kommersiella eller samarbeta med det kommersiella också. Mm. Det är någonting här som väntar på att göra. Nu är en minut över. Ett sista svar från Kristin. För mig är hela tiden tanken alltså det lokala engagemanget, och då kan vi fortsätta att prata om bokhandlar. För i det här sammanhanget som man pratade om med Hedengrens, så pratar man ju också om bokhandeln i Aspuden. Som är helt lokalt förankrad. Och där, som går jättebra. Där man har föreläsningar och där folk verkligen går dit och fika. Och folk i närområdet. Och jag tror verkligen på det. Att man tittar på, att man lyfter det ner. Rakt ner i det lokala. I de lokala intressena. Där tror jag att det finns en otrolig kraft. I närområdet och det lokala. Det tror jag. Tack så jättemycket. Det är tiden i kort när man har roligt. Tack så mycket. Sverker Selin, Roger Mörtvik och Kristin Berblad.
Och då tackar jag också de som har medverkat. Och ja, som en av en händelse så är det ett litet skolpaket till de som inte har chansen att gå i vår fina skola. Tack ska ni ha.